välkommen till Schiffelmeisters kanal på YouTube. Det här är första avsnittet i en serie i hur man spelar Farming Simulator. Tanken är att jag ska gå igenom grunderna för hur du optimerar och utmanar ditt spel framförallt. Men det vi ska börja med är liksom... ska fixa en gård och då brukar jag köra på medel. Jag tycker det är ganska bra att köra på medel. Man kan börja på lätt om man är helt nybörjare. Då kan det vara en fördel. Då äger du redan lite mark och utrustning. Ekonomin är gynnsam och allting inställt på lätt. Men jag tycker ändå någonstans att man ska köra medelvägen. Du har liksom inga lån. Du äger dock ingen mark i början, utan du måste liksom fixa mark till gården själv. Så det här är första farmen som man hamnar på då, alltså där du spånar in i spelet. Och är ett förslag på farm som man kan, eller mark som man kan köpa till och ha som sin gård, så att säga. Så man har grunden. Så det tänker jag väl att vi ska göra. Vi ska köpa den här marken. Och då går man alltså in i Escape-menyn. Och väljer då karta. Och klickar på X eller på mark då med musen. Och sen letar man upp då var vi är någonstans, och vi är här. Så då köper jag den marken helt enkelt. Och då har vi köpt vår första mark till farmen. Nu ska inte jag gå igenom hur vi kommer att bygga upp den här farmen. Så det kommer inte bli någon sån serie. Utan jag kommer att gå igenom hur man bereder fälten. Hur man optimerar sin skörd framförallt. Men först ska jag fixa in lite maskiner och förbereda. Så ska vi börja med att skörda det här, de här fälten helt enkelt. Eller i alla fall, ja, vi ska skörda fälten och ta hand om dem. Så jag ska bara fixa maskinerna, ställa i ordning dem. Så kör vi vidare. Då ska vi börja med att skörda våra fält. Vi har två fält här nu, 45 och 46, som vi ska skörda med. Det är vete på båda fältet, vilket är ganska convenient för oss. Så att vi skördar de här fälten och då använder man förslagsvis tröska. Så att det finns tröskor i shoppen som du kan köpa i alla de olika storlekar. Jag rekommenderar att man börjar med någon mindre, för de kostar rätt så mycket nämligen. Och sen finns det till de jättestora. Så börjar jag smått och jobbar uppåt. Men först skördar vi. Nu har jag ju tagit en lite större tröska än vad jag egentligen behöver. Men det är mer för att det ska gå lite snabbare och skörda de här fälten, som vi sen ska jag visa lite hur man kan göra för att optimera skörden på fälten helt enkelt. Och när vi har skördat allting så återkommer jag igen helt enkelt, så att vi syns när jag har dragit över båda de här fälten. Och det är dags för att göra nästa steg. Och innan jag skördar det sista fältet här, så tänkte jag visa. Det finns ju även fältinformation som du ser längst ner till höger. En liten ruta där det står fältinfo. I den rutan så står det något som heter skördbonus. Och det talar om för dig hur mycket yield, eller hur mycket skörd du får på det här fältet. Nu är här ju rätt så mycket ogräs, vilket gör att då får man mindre skörd. Det står att det är gödslat till 100%, vilket innebär att det är jättebra. Då har man full gödsling på, då har man gödslat fältet. Däremot så behöver det kalk
så man får kalka det här fältet sen när vi har skördat det. Men jag ska skörda det här sista fältet också. Just för att vi ska få lite olika texturer så att vi kan se skillnaden på rapsen och på veten. Att det blir olika textur. Men det är samma procedur ändå hur vi går vidare med fälten inför sådd så småningom. Men vi skördar detta fältet också och så återkommer vi med vad vi ska göra när vi har skördat. Vi har nu skördat de båda fälten och här ser vi stubben efter rapsen. Den är ju inte... Den syns ju lite mer än vad den gör borta här på vetefältet som det knappt syns någon stubb på. Och i bild nu så ser ni en lista på alla grejer som ska göras i ordning där. Och jag tänker vi går igenom den listan liksom steg för steg. Det kanske ser mycket ut just nu, men it makes sense. Och alla de här delarna behöver man givetvis inte göra i heller, utan det kommer jag också berätta vilka delar som man kan hoppa över om man nu inte vill köra allt det här. Jag tycker dock att man ska välja seasons, för det gör att du inte bara kan grinda och så skörda så, skörda så, skörda hela tiden på fälten, utan att man måste följa kalendern, vilket jag tycker är en lite mer verklighetstroget. Att man bara kan så vissa grödor vissa månader under året och man skördar under vissa månader under året. Så de gröna markerar ju då planteringssäsong och de orangea skördesäsong när det är dags att skörda sen. Så att jag rekommenderar att man använder seasons och i början räcker det med att man har en dagars season, att en dag i spelet är en månad. Sen kan man öka detta efterhand som man skaffar fler fält och sånt. Men jag tycker absolut att man ska använda sig av seasons. Och att man har ogräs igång liksom. Snö har vi. Vi har växtförstörelse på periodisk plogning, tycker jag också man ska ha kvar. Fältsten, att man kan plocka sten på fältet, det ska vi också gå igenom. Att man behöver kalka fälten och ogräs. Så de tycker jag man ska använda, men man behöver inte det. Det går att stänga av om man inte vill köra så realistiskt som möjligt. Så! Det vi ska göra nu efter att vi har skördat våra fält, det är att i spelet så finns lite fel översättningar. På engelska heter det mulcher och det ska vi köpa. Och då finns lite olika. På svenska är det översatt till jordfräs, men jag tycker det är fel översättning helt enkelt. Och då finns det olika man kan välja då. De här använder vi för att hacka ner stubben. Och då används liksom stubben för att ge näring till fältet. Så att det ger 2,5% mer skörd. Av de här 100%. Vi vill ju upp i 100%. Ni kommer ihåg att det var 63% skördebonus på det ena fältet med raps. Vi vill ju upp till 100%, men man behöver inte gå hela vägen upp till 100 om man inte vill. Men vill man upp till 100% då måste man göra alla de här stegen. Så nästa steg är att köra med en sån här jordfräs på svenska, eller mulcher på engelska. Och då kan man köra lite vad som. Jag gillar ju den här MaxiCut. Så den kommer jag att köpa till oss. Så den kommer vi köra över fältet. Nu använder jag ju ett mod också som jag
har gjort en video på som heter Guide and Steering, som är ett form av GPS-mod som hjälper dig att köra rakt på fälten i en linje. Jag glömmer hela tiden att jag inte har manual attach igång nu när vi kör tutorial. Men det kan ni gå in och titta på YouTube. Ni hittar den på YouTube och då heter den Guide and Steering grundkurs. Och då får man lite tips på hur man kan köra den. Så nu ska vi dra över det här fältet med mulchen. Och då ser ni att det blir ju inte någon jättestor skillnad på texturen. Det är precis så att man ser att den hugger ner stubben. Och detta är då Guide and Steering, men jag kommer att visa er det. Det får ni läsa eller det får ni se en videon som ligger ute på YouTube. Och hur man laddar ner det och hur man använder det grundkursen i det helt enkelt. Då har vi kört över med det som de spelet kallar för jordfräs. Vi har alltså hackat ner stubben i fältet. Så när vi sen, nu ser man ju här att nu står det ju inte att vi har någon skördebonus. Och det får vi ju inte förrän vi egentligen har börjat så. Så var inte oroliga om det inte märks de här 2,5% som det här ger på din skördebonus. Så att det kommer inte synas förrän senare. Så nu har vi gjort punkt nummer 2, jordfräst så att säga, eller hackat ner stubben. Nu ska vi göra det på det sista fältet här också på 44. Här är ju lite högre stubb så att här syns det ju mer när man kör. Vilket är betydligt bättre. Men just veten är det ganska låg stubb på. Jag tror det är den grödan som har lägst stubb där det inte syns. Men här syns du som sagt lite mer när du kör med jordfräsen. Och det här är som sagt ett steg som man inte behöver göra om man inte vill. Det påverkar inte jättemycket på skörden. Utan det är 2,5% som detta ger. Men det ökar ju spelmöjligheterna. Det blir ju mer realism i spelet att använda alla de här funktionerna. Och detta är ju liksom nytt nu i FS22. Detta fanns ju inte i FS19 för er som körde det då. Eller har kört tidigare varianter. Utan detta är ju något nytt de har kört in här nu, vilket jag tycker är jättebra. Utvecklat spelet för att få lite mer ökad realism. Och det är något som jag personligen har efterfrågat också. Jag är ju inte någon riktig bund i IRL eller något sånt och kan allt om hur man liksom sköter en farm. Utan det är sånt som jag har fått lära mig via communityn liksom i Farming Simulator. Och genom att spela. Man lär sig otroligt mycket. Detta är ju liksom inte hugget i sten, så här gör man IRL. Men det ger en jättemassa moment som tillför väldigt mycket till spelet. Och tror att det kommer göra att man kommer att ta längre tid innan man tröttnar. Just för att det finns så många fler roliga moment man kan göra på fälten än vad man kunnat göra i tidigare versioner. Så, då har vi kört med jordfräsen på alla fälten. Och då är ju tanken att vi ska
kolla om fälten behöver kalk, och det gör man ju i startmenyn där också här på kartan. Så zoomar vi in där vi har våra fält här, så kan vi se dem lite mer tydligt. Och då använder man menyn eller rutan här till höger och klickar fram vad som behöver göras. Här står till exempel att 45an behöver plöjas. Men behöver, vad jag ser, inte kalkas, vilket är bra. Annars är det ju det man ska göra efter man har gjort fräs. Då kalkar man och sedan plöjer man. Och det är ju det vi ska göra nu då på 45an. Så där får vi ju plöja nu. 46 och 44 behöver vi inte bry oss om att plöja än, utan det är ju plöjning, tror jag, var tredje eller var fjärde gång, tror jag det, som man skördar, som man behöver plöja, beroende på vad man kör för grödor förstås. Kör du potatis, majs eller andra rotfrukter, så måste man plöja varje gång som man skördar. Men kör man spannmål så bör man inte plöja varje gång, vilket är ganska skönt. Så vi fixar en plog och vi fixar en harv till fälten också. Så vi börjar med att plöja 45an helt enkelt. Och när man ska plöja, då finns det lite olika redskap man kan välja mellan. Det finns ju vanlig plog så att säga. Det finns ju växelplog och det finns det är väl typ växelplog man kan använda. Det finns även något som kallas för avluckrare som har samma funktion som en plog. De går inte riktigt lika djupt och drar inte upp lika mycket, lika stora stenar. En plog då går ju lite på djupet och drar upp lite fler stenar, det gör den. Men såna här avluckrare funkar jättebra att använda också. Och de finns också i menyn under, du har plogar, där finns olika former av plog du kan välja och storlekar. Nu köpte jag Lemken här som ett alternativ, men det finns flera att välja på. Och jag gick in på avluckrare och här finns också olika. Och det står också här att de kan användas istället för en plog. Så att jag kommer använda den här stora gula just nu. Men det går ju att använda precis vad man känner för utav de här avluckrar och plog. Allt vad man känner är man vill använda och tycker är kul. Och nu var det ju bara ett fält som vi behövde plöja här nu. Och som jag sa så går inte den riktigt lika djupt som en plog, men den har samma funktion och fälten kommer att registrera detta som att ha plöjt. Men vi ses på nästa steg, då ska jag plocka fram lite olika harvar som man kan använda till att harva med. Som vi ska göra på de andra två fälten. Så vi syns när det här är klart. Eftersom fälten inte behövde kalk eller något av fälten, så hoppar vi över punkt 3. För vi behöver inte kalka. Men ska man kalka, då finns det ju lite olika maskiner där också. Man kan
använda sig av. Och då är det ju främst till exempel de här Bredal som man köper. Ja, det är väl typ de som du kalkar med. Så då köper man ju förslagsvis då den här minsta. Och så fyller man den med kalk helt enkelt och kör över fältet. Och det gör man ju innan man plöjer och harvar. För du vill ju harva ner kalken i jorden. Men i och med att vi inte behövde det så kan vi hoppa rätt på punkt 5 nu. För jag har gjort punkt 4 på ett av fälten som behövde plöjas. Och här ser vi ju bland annat att på detta fältet behöver vi kanske plocka sten. Jag ska kolla hur det ser ut. Jep. På det fältet 45 behöver vi plocka sten innan vi sår sen. Men dit har vi inte kommit än. Nu finns det lite olika harvar. Vi har vanliga harvar, det är de här blå. De ligger under menyn harvar. Så det finns olika storlekar, de har samma funktion allihopa. Det är bara olika storlekar. Så det kan man välja. Det finns även något som heter skivharvar. Och det är samma funktion också. Förbereder för sådd. Finns också i olika storlekar och former. Sen har vi något som heter krafthärvar. Och där använder du ju kraftuttaget. Så det är ju en härv som luckrar upp jorden lite. Som vispar, ser ut som små vispar. Så de kan man också använda. Det är samma funktion för att, så det kvittar vilken man använder här. När man ska härva. För att förbereda sådd. Och är det så att man har, det finns ju såmaskiner också som har inbyggd, om man nu går in på såmaskiner till exempel, så finns det såmaskiner som har inbyggd harv. Så den här kund till exempel, det står också information uppe, det är bara att läsa på de olika. Så vissa här kan man liksom använda utan att behöva så innan, så Pöttingar, Kunn och Väderstad till exempel, de kan man gå direkt på fältet och så. Så då kan man hoppa över harvningen. Och i och med att du inte harvar så slipper du förmodligen plocka sten också. Så att har man en sån såmaskin och man ska så de här grödorna som är här nere, då behöver man inte harva. Men har man en mindre såmaskin, vilket man oftast har i början som inte har den här funktionen, den multifunktionen, då måste man harva innan man sår helt enkelt. Så vi harvar väl de andra två fälten. Jag tror jag tar John Deeren. Och så kör vi den här mitten. Harven här. Och harven funkar precis som plogen också. Det är liksom inga konstigheter whatsoever. Utan det är bara att fälla ner och dra över fältet. Och man ser ganska tydligt vad man kör också. Och som ni ser så kommer det upp även lite stenar här också när man harvar. Och de olika harvarna går ju olika djupt också. Så att, och det gäller ju med avluckrarna också. Så väljer man en vanlig plog så går ju den djupare och större stenar kommer upp. Men väljer man en avluckrare så går det inte riktigt lika djupt. Och då kommer det mindre stenar upp. Och de kan man oftast välta ner sen när man kommer till det stadiet. Men så det är helt efter tycke och smak. Men jag återkommer när de här fälten är harvade och klara inför nästa steg, att plocka sten. Och då var vi tillbaka igen. Jag har harvat 44, 46 och 45 har vi plöjt sen innan. Vi ser också att 45 har en massa sten som ska plockas upp. På 46 så har jag använt lite olika harvar bara för att se lite olika textur. Och den ena harven plockade upp småstenar.
Men de behöver vi inte bry oss om. De behöver vi inte plocka i och med att de är gula. Men alla stenar som är orange och röda måste man plocka upp. Annars förstör man... Annars kommer liksom såmaskinen gå sönder snabbare när man ska så sen. Så att det är viktigt att plocka upp alla stora stenar, alltså medelstora och stora. Små stenar kan man låta ligga kvar, så de behöver man inte plocka upp, för de välter vi ner sen när vi har sått. Så vi ska börja med att titta på lite olika stenplockare. Och då finns det tre stycken man kan välja på, tre olika storlekar. Så det finns en liten, mellan och en större, eller ja, den är ju bredare, plockar upp bredare längder. Jag har ju alltid gått på den här stora, alltså jag har ju satsat på det just för att plocka sten är inte den roligaste uppgiften. Men det är också beroende på vilken harv man använder. Den harven som jag använder här nu tog jag just den stora harven, den gick inte riktigt lika djupt. Så här plockar den inte upp några stenar överhuvudtaget. Och det är precis som avluckraren här, den tog ju inte upp jättemycket sten. Visserligen medelstora, men inte de här jättestora stenarna. Men nu tror jag det var lite sten på det här fältet från början också. Så nu låg därför det var lite mer. Men här ska vi nu plocka upp stenen. Jag ska bara visa hur stenarna ser ut på det andra fältet här där jag körde med en vanlig liten harv efter, och då plockar de upp lite mindre stenar här, så att de här kan man faktiskt låta ligga kvar. De behöver vi inte plocka upp, för de kan vi trycka ner i jorden igen med en vält när vi har sått. Så de gör ingen större skada, men de här större stenarna måste vi plocka upp. Och då använder man då en sån här stenplockare. Och detta är då punkt 6, och som jag har skrivit då inom parentes också, det behöver man ju inte alltid göra på alla fälten som ni ser, utan det är ju bara vid behov. Så alla punkter som står med inom parentes är ju enbart för att nu har jag inte sänkt ner här, jag vet, jag bara ställer in GPSen. Nu ser man ju också i texturen att det blir skillnad vad man har kört. Så det finns ju en fördel att inte plöja till exempel grovt. För då hade det kanske varit lite svårare att se vad man har kört. Men nu syns det ganska tydligt vad man har kört. Vilket är en fördel om man inte kör med GPS. Men är man som sagt intresserad av hur Guide and Steering, det här GPS-modet, fungerar, så titta på min YouTube-video som handlar om just Guide and Steering. Den heter Guide and Steering Grundkurs. Så bara leta upp videon på YouTube. På min kanal. Så... hittar ni denna. Den är på svenska också. Men jag återkommer när jag har plockat upp stenarna här på fältet, så går vi igenom vad vi ska göra i nästa steg helt enkelt. Då har vi plockat upp alla stenar, och stenarna kan man sedan sälja till en stenkost. Det ger inte jättemycket pengar, men det ger lite. Och detta är också ett moment man kan stänga av i menyn givetvis om man inte vill plocka upp sten. Men jag tycker det ger ett jättebra moment, ett bra spelmoment som ökar liksom spelupplevelsen med att köra med det. Så jag tycker absolut att man ska göra det. Det är ganska kul. Nästa steg som är gödsla. Här kan man göra på två olika sätt. Jag brukar köra lite mer ekobunderi så att säga, och då brukar jag så ättika. Eller rättika menar jag, ättika. Jag brukar så rättika på fälten, och rättikan gör ju att när den har vuxit upp, vilket bara tar en månad, så harvar man ner den i jorden, och då ger det ett stadie med gödsel
som gratis nästan. Du slipper liksom gödsla med konstgödsel, att det blir så dyrt. För det är billigare att köra med rättika, att man då sår rättika på fälten. Nu då som nummer 7 på listan istället för att gödsla. Men det väljer man helt själv hur man vill göra. Det är ju helt klart smidigare att köra med gödsel. Och då kan man köra med naturgödsel om man har djur till exempel. Då kan man köra med slem eller med fast skit. Eller så kör man solid konstgödsel eller flytande konstgödsel. Så det finns olika maskiner man kan använda till det. Jag brukar köra solid konstgödsel när jag kör konst. För nu har vi inga djur på gården och då är det bra med konstgödsel. Jag kommer inte att så rättika nu, men jag tipsar ändå om att man kan göra det nu på punkt 7. Då kan man så rättika istället och då får man ett gratis stadie. Det tar lite längre tid, det blir ett extra moment, men det blir billigare för dig i längden för du slipper köpa gödsel som är ganska dyrt. Men vi ska fixa gödsel. Men innan dess, kom ihåg att trycka på subscribe och på gilla-knappen om du tycker om den här videon. Om du tycker att den tillför och att den är intressant och informativ, vilket jag hoppas att den är. Det här är ju ingen video som på något sätt utgör någon form av expertgrej eller en sanning om hur man ska spela Farming Simulator, utan det här är mer som en guide till hur man kan göra. Men de här stegen som jag räknar upp här, 1-11, det är de stegen som man behöver göra för att nå full skördebonus om man vill göra det. Vill man inte nå alla de här full skördebonus så behöver man inte göra de här stegen. Men du får ju mindre skörd på fälten och du tjänar mindre pengar. Men vill man tjäna mer pengar och få mer skörd, då är det alltså viktigt att göra de här stegen. Men jordfräs och välta, så att nummer 2 och 9 är sådana som inte ger så mycket extra yield, utan det ger 2,5% per grej, så att de skulle man kunna hoppa. Det gör inte så stor skillnad på det stora hela, men det är ett kul moment att göra. Och de här 2,5% är ju ändå 2,5%. Så att jag hade ju helt klart gjort det. Men vi ska fixa lite gödsel till fälten som vi ska sprida innan vi sår. Då har vi fixat oss en kalkspridare som jag använder till gödselspridare också. För det går att köra både och med den här. Så jag har fixat säckar. Säckar är billigare att köpa än pall. Så att jag rekommenderar att man köper säckar. Och då har jag köpt gödsel då framförallt. Så vi lastar väl på den sista säcken där också och ger oss ut på fälten och sprider. Och då finns det olika storlekar på de här. Nu behöver man ju inte välja de största i och med att de är dyrare. Och de har man inte råd med nu, men nu tog jag den lite större varianten här för att det skulle gå lite snabbare och sprida över fälten. Och då får vi det första stadiet av gödning på fälten. Och andra stadiet, det kan man ta antingen i samband med att man sår, för det finns såmaskiner som har även så att du kan få ner gödsel i jorden samtidigt som du sår. Men sen finns det såmaskiner som inte har den multifunktionen och då kan man behöva gödsla sen igen. Men har man en såmaskin med multifunktion där man kan fylla på gödsel också, så kan man med fördel göra det. Det här går så snabbt nu att köra med gödselspridaren, så att jag tänkte att ni kan vara med hela den här resan. Det tar inte så lång tid. Så just nu är vi på punkt 7 i listan. Vi börjar närma oss slutet.
Så det är en hel del steg man ska klara av. Det är inte bara att sätta sig i en traktor och och så. Skörda så, skörda så, skörda så. Jag kommer fixa en såmaskin som har både gödsel och frö. Alltså att en multisåmaskin. Och vi fyller på med med frö och gödsel i såmaskinen. Så ska vi kolla vad vi kan så för någonting just nu. För det måste vi titta i kalendern. Om vi kan så någonting. Just nu kan vi så raps till exempel. Eller ättika. Så att där är inte så mycket vi kan så just nu i augusti. Jag förutsätter att vi kan så rapsa. Jajamän. Och då gäller det att man har en såmaskin eller en planter då, så att man kan så det man behöver. Just det, här hade vi ju... Och den här såmaskinen har ju en harv också inbyggd. Vilket gör att egentligen hade vi inte börjat harva de här fälten som vi gjorde. Men nu gjorde vi det för att... visa liksom på det stadiet. Då har vi sått färdigt på 46an. Som jag sa innan, 8an är ju en liten kombination så gödsla, och man kan göra det samtidigt med såmaskinen. Jag har inte skrivit det, men jag tycker det är lättare att jag håller de stegen som jag har skrivit där, för att jag håller det separerat som jag har skrivit. Men under så kan man även gödsla samtidigt med såmaskinen om man har en sådan. Har man inte det så får man dela upp det. Nu har vi redan gödslat, så att nummer 10 kan vi stryka sen. Så det vi ska göra nu, det är nummer 9. Vi ska välta, som det heter. Men i spelet så kallar man det för roller. Det är som en färgroller, men det heter vält. Så vi ska välta fältet. Och det innebär att vi... platta till fältet, så att säga, så att fröna får bättre grogrund, och sen trycker vi även ner stenarna i fältet som vi har lyckats, de små stenarna som vi kan trycka ner igen. Och det ser vi ju ganska tydligt här nu på den delen som jag har kört med en liten harv som ändå får upp stenarna lite. Så jag tar ner rollen här och så kör vi över. Och då ser ni att stenarna försvinner liksom från fältet. Man trycker ner dem i jorden igen. Och detta är ju ett av de momenten som man inte behöver göra om man inte vill. Det ger som sagt 2,5%, 2,5% mer i den totala skördebonusen. Om vi nu kollar på skördebonus så är vi ju uppe i 60%. Och vi har gödslat 50%. Just det, den tog ju inte in det. Gödslet som vi hade i såmaskinen tog den inte in, för att vi gjorde det för nära inpå. För ska man gödsla två gånger så kan man inte göra det direkt efter varannat med samma typ av gödsel. Så att vi måste gödsla här efter. Så att... det gick inte att gödsla med gödslet som vi hade i såmaskinen, i och med att vi gödslade precis innan.
Så då stämmer det lite det jag har skrivit i listan, att vi gödslar innan vi sår. Eller så gör man det samtidigt. Så jag skulle ha gödslat tillsammans med sådden. Och inte gödslat en gång innan jag sådde. Då blev det kanske lite rörigt för er, men I hope it makes sense. Okej. Okay. Så här illa brukar jag inte köra, men det är bara för att vi ska visa helt enkelt. Så att nu måste vi gödsla det här fältet efter vad vi har vält det. För då har vi ju tagit oss förbi ett steg och då funkar det att gödsla igen. Så då stämmer ju min lista. Det är ju bra. Då ska vi bara ta gödselspridarna. Så det är ju en hel del steg och hålla reda på, men det är inte så svårt egentligen när man väl har börjat, utan och bara för att det nu står skörda som nummer ett på fältet, så är det ju kanske inte där stadiet är när du köper fältet, utan fältet som du köper kanske är harvat. Då börjar du ju där givetvis med harva, sen plocka sten om det behövs, gödsla eller så då samtidigt som du gödslar, att du sen välter ner det du har sått och gödslar sista stadiet efter du har vält. Och sist kör ogräs här. Det ska jag också gå igenom. Det är nästa steg här nu efter vi har gödslat. För jag har ju ogräs igång. Det är också något man kan stänga av, man behöver inte ha det på. Men jag tycker det ger en trevlig spelupplevelse och ett arbetsmoment som ändå är ganska, ganska kul. Och då finns det ju givetvis massa olika ogräs här vad man kan köpa. Det finns olika typer. Jag gillar ju den här till exempel, för den kan du ha om du till exempel bara ska så raps, om det är det som ska vara din huvudgröda till exempel. Då behöver du inte köpa en såmaskin, utan då gör den här både och. Så då både tar den ogräset och du sår raps med den, så då slipper man ha en såmaskin. Så den är ju ganska nice. Och det är ju även den här stora då som har den funktionen. Så att den brukar jag köpa, den här med funktionen att man kan så liksom gräs, rättika och raps. Nu kan man ju även sprida, vad heter det, ogräsmedel. Men precis som i verkliga livet så är det ju det man vill lite komma ifrån, det här med att sprida ogräsmedel på fälten. Det är ju inte så miljövänligt. Därför finns de här ogräsharvarna istället som ska dra upp ogräset för att man ska slippa sprida. För när du sprider med ogräsmedel så får du lägre skördebonus. Så då sjunker den för några procent varje gång du sprider med ogräs. Så att antingen så kör du med den nu direkt efter du har sått. Nackdelen med det är att du ser ju inte riktigt vad du har kört. Och det är där Guide and Steering kommer in, om du går in och tittar på den videon som jag har gjort med grundkursen för hur man använder Guide and Steering. För då blir det lättare för dig att se vad du har kört. Du kan vänta också till ogräset har börjat växa, så nästa stadie. Så det är fullt möjligt. Och då kör man denna. Och det tänker jag göra nu. Jag tänker faktiskt vänta till ogräset har börjat växa. Alltså första stadiet. Väntar du till nästa stadiet att det har hunnit växa lite till, då kan du inte använda ogräs här. Då måste du spruta. Och då förlorar du lite skörd. Så att det är viktigt att man håller koll på tiden och man inte glömmer
och ogräsharva. Jag brukar alltid ogräsharva direkt efter jag har sått. Eller direkt efter jag har vält. För det funkar ändå. Och då kommer inget ogräs överhuvudtaget. Du behöver liksom inte oroa dig. Men man kan vänta också till det har börjat komma upp. Och då ser man i alla fall hur det ser ut. Och jag ska visa hur det ser ut. Här ser man ju då att ogräset har börjat växa upp tillsammans med grödorna. Och detta är första växtstadiet. Ska vara i alla fall. Så då ska det kunna gå och plocka bort. Jag hoppas att det gör det nu, för annars blir det lite jobbigt. Så vi kollar. Jo då, det ser ut som den plockar upp ogräset. Jag brukar som sagt inte vänta till ogräset har börjat växa, för det är sån risk att man glömmer köra annars. Om man har fler fält, då är det bättre att göra allting på en gång så man inte glömmer den här viktiga biten. Se hur den tar de här lite högre här då. Och detta innebär att du behöver inte köra fler gånger sen med ogräsärven, utan nu när du har kört över fältet med ogräsärven så behöver du inte köra förrän du sår nästa gång. Så här kommer inte växa mer ogräs fram till skörd sen. Och du slipper bespruta fältet. Här är lite ogräs som rör sig kvar, så att det är faktiskt en fördel att göra detta precis när man sår. Så när du har vält fältet, kört med rollen som det heter, så ska du, för nu ser man att här blir faktiskt ogräs kvar, så den tar inte allt ogräs. Och då är det bättre, som jag har skrivit där, att man kör ogräs här. Och att man gör det direkt efter man har vält. Att man inte väntar in tiden. För här kommer vi att få bespruta det här fältet. Och det är bara onödigt. Då är det bättre att man kör harven direkt efter man har vält. Men det är bra att jag testar detta lite också, så att ni får... så att ni slipper göra det här misstaget. Så kör man den här direkt efter när jag har vält, så kommer det inte att växa upp något ogräs överhuvudtaget. Och då har vi gått igenom alla de här stegen i hur du får full yield på dina fält. Eller full skördebonus. Nu kommer inte här att bli full skördebonus förrän det är liksom börjar närma sig liksom. Men vi har kommit så högt vi kan. Här ser det i sig ut som att vi behöver gödsla också. Det gjorde vi kanske inte andra gången där. Det får vi göra nu efter det har växt. Så att det är så man tar hand om fälten. Så att gör man i den ordningen där, så ska det liksom fungera. Och då får man, och då ska man uppnå liksom 100% skördebonus om man gör alla de här stegen. Man kan hoppa över några, men du får ju då mindre skördebonus. Jag hoppas den här videon har varit till hjälp för dig. Jag kommer att göra fler såna här också. Har ni något tips eller någon idé på någon del ni tycker att jag ska gå in lite djupare på eller berätta mer om på svenska, så gör jag givetvis gärna det. Det är bara att skriva i kommentarerna nedanför.
Men kom ihåg som sagt att prenumerera och gilla om du tycker om videon. Så syns vi i nästa video. Mer kärlek till oss alla.